Och här kommer tyvärr en negativ nyhet för just matkontot. Ja, för vi kan tyvärr räkna med dyrare mat i höst. Det är sommarens torka som är en stor anledning till detta, visar en ny rapport från branschorganisationen Livsmedelsföretagen. Vi har med oss Carl Eckerdal som är chefsekonom på organisationen. God morgon och välkommen till oss. Hur God mycket morgon. Handlar det om? Hur mycket dyrare blir maten framöver? Ja, nej, men tyvärr har jag ingen siffra för hur mycket livsmedelspriserna kommer att öka, och det är heller inte någonting som vi ägnar oss åt att förespå, utan det vi vill visa det är hur spelplanen ligger just nu, och då är det så att kostnaderna för att producera svenska livsmedelsprodukter, de ökar väldigt starkt. Mm. Och det är då stora huvudanledningen är då sommarens torka då? Ja, precis. Den i modern tid största torkan vi har sett i Sverige. Det är klart att det någonstans kommer att leta sig ut även till konsumenternas köksbord till slut. Mm. Och vilka råvaror handlar det om, tror ni? Nej, men det är ju det breda slaget av spannmålsprodukter som i stort sett ingår på ett eller annat sätt, direkt eller indirekt, i svenska livsmedelsprodukter. Carl, det här med att importera råvaror, kommer det att få öka importen och därmed bli dyrare då? Är det också en konsekvens eller? Ja, alltså det kommer nog säkerligen att förekomma att importen måste öka för att substituera. Samtidigt är det ju så att svenska livsmedelsproducenter förädlar svenska råvaror och vill inte tumma på den liksom, kvalitetsstämpeln. Så det innebär att det är ett svårt vägval här. Men för svenska producenter är det i huvudsak svensk råvara som gäller, och därför är inte det ett alternativ. Mm. Du sa att ni inte kan säga någon exakt siffra på hur mycket dyrare varorna Nej. Blir. Men själva produktionen av varorna, hur mycket ökar den då? Ja, man kan väl säga så här att för ett genomsnittligt företag så står av alla intäkter man får för att sälja sin produktion så går 60% till att täcka upp för råvarukostnader. Så att om den delen av företagets kostnad drar iväg, då märks det väldigt tydligt för det enskilda företaget. Det är svårt att trolla bort den typen av kostnadsökningar. Mm. Till sist då, Carl Eckerdal, chefsekonom på Livsmedelsföretagen. Tror du att, eller ser ni någon prognos när det i så fall kan vända neråt igen och råvarorna kan bli billigare igen, eller livsmedlen? Ja, men dessvärre är det ju så med den här typen av effekter att det håller ju i sig runt ett år. Det är ju först om ett år som vi har skördarna från en eventuellt bra sommar nästa år. Så att vi får räkna med att det här är en långvarig effekt, om man tycker att ett år är långvarigt. Mm. Du försökte få till det lite positivt. Ja, precis. Men det går inte alltid. Men du, Carl, vi är i alla fall glada. Det var positivt. Vi får hoppas på en regnig sommar nästa år. Ja, och det var positivt att du var med oss i alla fall. För det var ju bra information för oss. Tack snälla, Carl. Ja, tack.